Hej och välkomna till Morgan Paulsson bakom filmen. Idag ska vi prata om något som kallas för klafffel. Och vad är det för någonting, undrar ni säkert. Jo, det är när någonting från den förra scenen inte stämmer överens med någonting i nästa scen. En film spelas ju sällan in i kronologisk ordning eftersom... Men vänta nu en liten stund här, nu är det något som inte stämmer. Exakt! I förra klippet hade jag ju på mig Roberts glasögon. Nu säger vi att jag är protagonisten i en film, jag är hjälten. Hjälten sitter och löser mysterien. Då ser vi att det har bitit så mycket. Nästa gång, när han ska ta den, det kan inte se ut så här då. Det är alldeles för mycket bitet. Vi får bita den här kakan, jag kan äta upp hela. Oj, vad jävligt mäktiga. Very powerful cookies. Okej, okay, we got a new cookie, ny kaka. I wonder who the killer is. Nu tog jag ett bett i den här. Karim, I didn't think. You have to warn me, Karim. Nu äter jag upp den här. Oh, shit. De behöver kakorna, visst? Jag vet vad de är. Jag vet inte vad kakorna är. Hur många behöver de? Det var ett oöppnat paket. Man kan göra det i datorn. Kan man göra det i datorn efterhand? Man gör kakor i ugn imorgon. Klaffel.